Hej Sisam, idag så hade jag tänkt att göra en haul-video och det är från min loppis och jag visar allting och det är med så här, så jag, kläder, mest kläder och lite saker. Så kör vi! Och ni som inte vet vem Emilia Ekberg är, så är hon väldigt stor i just Eskilstuna då. Men alltså, de här kläderna som jag visar. Ni som har tittat på Emilia Ekberg, hon är ju kändis då. Ja, eller kändis, hon är väldigt så här. Ja, hon har sånt här lopp, alltså. Ja, hon är ju väldigt stor så här i Eskilstuna då. Och de här kläderna har hon använt. Och så jag var vid hennes mamma och köpte dem. Och ja. Det var coolt, fast hon var liksom inte där för förra gången hon var på loppis så blev det kö. Så. Annars, om ni inte har tittat på Emilia Ekberg, så gör det. Vi kör. Den här. Den som jag hade på mig. Så här ser den ut då. Från henne. Det finns lite kläder som inte är från henne också. Så. Jättesnygg tycker jag. Väldigt så här. Bara en vanlig tröja liksom. Alltså jag måste ha lite mer lisa här. Och byxorna som är på mig är från byxorna som jag har här är från min kompis eller min kusin. Jättesnygga tycker jag. Jag fick den samtidigt som jag var på loppis av min moster. Så alltså, de är jättesnygga tycker jag. Så, ja. Väldigt snygga sådär. Men nästa är den här. Den är jättefin såhär. Ganska bra. Alltså, här ser den ut såhär. Ingen såhär arm kan man säga. Det är liksom helt rakt så. Väldigt snyggt. Jättesnyggt. Från henne. Emilia Ekberg. Va? Det var bara det. Så. Väldigt snygg är den här. Supersnygg tycker jag. Jag visar ju när jag står där och så. Så. Väldigt snygg här. Och den vill jag gärna ha liksom på mig ibland så där. Nästa är en tröja. Så här ser det ut då. Visst är den fin? Ja, så. Ser den ut. Och på mig ser den ut. Så här. Väldigt snygg så. Så det var den. Andra ser ut så här. Väldigt snygg så. Så här ser den ut bak. Ja. Väldigt snygg så här. Den har en liten ficka. Här. Så. Så här ficka. Väldigt fin så. Toppen. Nästa. Så. Supersnygg.
Alltså, gud, jag har aldrig provat den här. Så. Den här är också från, typ alla som jag visat nu är ifrån, alla förutom byxorna och den där tröjan med ficka här är från Emilia Ekberg. Alltså, åh, jag älskar henne. Så här. Och på mig ser den ut. En lite rå. Kanske säger så svart. Nej, det är inte svart. Det är faktiskt blå. Så ser den ut. Den har inga fickor eller något. Den ser jag ut så här. Och ser den ut så här. Och den har en liten märke. Så det står... Det står... Alltså, man ser inte det. Står det... Hamplon... Republis... 27... Alltså, det är jättesvårt att läsa. Jag fattar ingenting. Men den är jättefin i alla fall. Nästa. Ja, här. Så ser den ut då. Hästar. Jag tycker den är väldigt fin så här. För att hästar är mina favoriter alltså. Helt svart bak och sen så här då. Nästa. Så här. Typ såna och sen så liksom så uppåt. Så den är så här där. Och jag tycker den är väldigt, väldigt fin. Och sen liksom på tröjan är det lite, vad heter det? Kan jag säga. Detaljer. Typ så här, du ser. Paljetter kan man säga fast. Liksom lite spika och men sen så här nere det ser så här liksom så och andra sidan så och sen så har den liksom kort ärmat och jag tycker den är väldigt fin och här bakom så är det så här liksom. Så här liksom. Lite samma sak på framsidan fast. Liksom, ja. Den är helt svart. Inget speciellt. Nästa. Så här ser de ut. Shorts. Och jag måste bort prislappen. Så. Så här väldigt... Snygga tycker jag. Vita. Snygga. Också från Emilia Ekberg. Väldigt, väldigt så här. Snygga. Bak och sånt. Så, tappen. Så, de är väldigt fina. Så, nu vi kör den andra. Så här ser den ut. Väldigt fin så här. Jag älskar den. Alltså jag älskar definitivt det här. Det är liksom så här, man ser magen så. Och sen en klänning. Väldigt fin sådär. Ska jag ha idag. Så det kan jag på mig. Väldigt, väldigt fin. Nästa. Plus den är också från Emilia Ekberg. Så jag ser den ut bak. En dragkedja så. Väldigt, väldigt fin. Så jag ser den ut. Jag visar bara klänningarna när jag har på mig dem för det är bäst. Så.
också en klänning. Jag vet inte om ni ser, men det går upp så. Sen är jag på ett snygga shorts under. Som inte tillhör det här då. De som ni såg så är de sån här. Så. Shorts. Det ser ut som trosor, men det är shorts. Så. Så. Väldigt, väldigt fint. Nästa. Jag visar nästa också till den här andra. Bara för att... Eller jag visar den här. Ja, vi får se. Den ser ut så här. Har lite hula-hula. Men den har så här. Liksom några strånser där. Och bakom ser det ut så här. Sidorna så här. Bakom, alltså det är ganska... Det är liksom bara svart. Bakom. jag tror inte jag visar bakom på videon nu. Så jag visar det här. Så ser det ut bak då. Samma sak bak som det här och sånt. Vad bra. Men nästa. Ett par Aladdin-byxor som jag kallar i alla fall. Lösa så här. Väldigt snygga och mysiga. Så de gillar jag. Väldigt, väldigt fina. Det är faktiskt inte så mycket mer. Det är inga fickor eller någonting. Men nu ska jag visa mina saker. Så här ser den ut. Alltså, gud, den är så fin. Det går så här hästen. Så. Alltså, jag samlar på sådana här. Det är därför jag köpte. De är väldigt fina så här. Och så här ser gubben ut. Sitter på hästen. Så tar man fast den så. Man klämmer fast den i håret så här. Titta, om man lyfter upp den så. Sitter så här hår som går ut. Och då, de sitter liksom fast i benen. Så hon hålls fast och man kan liksom... Ja, väldigt, väldigt fin så. Nästa. Siggebok. Älskar Sigge. Nästa. Den här. Med brev. Man kan skriva brev och sen... Ja, sånt. Alltså jag fick lite bråttom. Sånt. Till när man då så här. Inte till hästarna, men till mig. När jag rider så här. Och sen. Spray. Så. Glitter. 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 Väldigt positivt. Okej, det var det för den här videon. Ni får gärna gilla, prenumerera och kommentera, så hörs vi. Hej då!